Detta är den mörka verkligheten du inte visste om Gulets uppväxt i Malmö. Du tror hur han gick från 100 000 streams till låtar med 10 miljontals streams. Med hjälp av en strategi ingen pratar om. Till och med efter att han försvunnit i 9 hela månader. Vart tog han vägen under den perioden egentligen? Och i denna video ska jag exposa hans genialiska plan bakom all hans framgång. Allting började 2016, långt innan svensk rap var där den var idag. Detta var perioden där svensk rap mer eller mindre var en gimmick här i Sverige. Tiden så fanns det några fåtal stora rappare, som till exempel All You One, Kartellen, Petter och några få till. Musiken var någonting Gulet älskade sedan han var väldigt ung. Han älskade att skapa musik, han lyssnade även själv på väldigt mycket rap under sin uppväxt. Och i det hårda klimat som Gulet befann sig i, så var rap någonting som fick han att känna sig hörd i samhället. Han var nu 14 år gammal, en helt vanlig förortspojke. Gulet som kommer från Möllevången, Malmö, med mål och förhoppningar om att en dag bli en stor rappare. Han ville komma åt de stora siffrorna. Han var less på den livsstilen han befann sig i Möllevången. Redan från den här åldern så befann sig den här 14-åringen på gatorna och beblandade sig med de kriminella från Malmö och Möllevågen, enligt hans egna musik. Det var där han sålde och det var där han tjänade in pengar för att kunna köpa saken han alltid hade drömt om. Han var ute en vanlig dag och han sitter med sina vänner. Där de först satt sig ner och skrev musik på engelska innan de började göra det på svenska. De experimenterade med massa olika typer av sätt att kunna rappa på, men det var tyvärr ingenting som kom ut i allmänheten. Utan Gulet säger själv i en intervju där att han är väldigt noggrann med vad han släpper ut, och varje sak han lägger ut i allmänheten är någonting som är kalkylerat. Även fast de inte släppte ut dessa låtar på engelska, så skapade den vana att skapa musik, vilket skulle plantera fröna i hans karriär. Så i Gulets ögon så gick inte den engelska rappen någonstans. Men hela den här rappintresset ledde till att de äntligen började rappa på engelska. Och det här, en stor förändring som skulle vända deras liv upp och ner, sker. En förändring som kanske skulle kunna ta dem ut ur misären. Det är nu juli 2016 och Gulet var i studion med sina vänner. Där de skapade sin första låt som Gulet och hans vänner, som de skulle komma ut med. Denna låt gjorde han tillsammans med nära vän som kallades för Ozzy. Och Ice Kid som de producerade låten. Tillsammans skapade de en låt vid namn Samma Spår 2016. Som han äntligen släpper först på YouTube, sen Spotify. Äntligen hade han kommit ut med sin debutsingel Samma Spår, och Gulet gick hem och la sig för att invänta resultaten av hans första debutsingel. Samma spår, jag vill bara jaga. Okej, jag hämtar upp dig hur det sviten. Hon vet jag rappar, släpper lite. Men tjejer snackar överdrivet. Den presterar någorlunda bra. Det är absolut ingenting som gör han superviral över natten. Den knigar på sig några tusentals lyssnare, vilket är en bra början för den up and coming rapparen. Här efter gör han låtar vid namn Toppen som han gjorde tillsammans med Yasin Bean. 2016 så var ungefär när Yasin Bean själv började rappa. Han kom därefter ut med låten Kom Se, vilket blev en låt som fick någorlunda recognition för första gången. Han kommer ut med gänget Vapor Max innan någonting oroväckande skulle hända. Föddes i verkstaden, styr mot armen, styr barn som har rädsla. Mitt hem var varm och det vi startade är världsklass. Tänk igen om du tror du ska mätas, våran grej det bara sitter och räknas. Det var nu 2017 och Gulet skulle nu plötsligt försvinna. Han som precis hade startat igång den här karriären med rapparen Yasin, Ozzy och Adam. Men plötsligt så var han helt borta. En månad passerar, en månad blir till 2 månader, 3 månader, och han har fortfarande inte kommit tillbaka. Gulet hade inte släppt en enda låt under alla dessa månader. Vart försvann han egentligen? 2017 så var han 23 år gammal, och det enda jag kunde hitta var att han gick tillbaka till sin gamla livsstil igen, där han beblandade sig med de kriminella i Malmö och drog in pengar på illegala sätt. Kanske hade han tappat suget för musik, men vad vet jag. Men det skulle inte stanna här, för efter den här händelsen så skulle någonting mer oroväckande hända. Det hade nu gått ett helt år innan han började med musiken, och han hade sett okej med resultat. Han var älskad i Malmö. De som såg hur han krigade för att få ut Malmö på kartan när det kommer till rappare. Under den här perioden där de flesta rappare var från Stockholm, vilket var de dominerande rapparna. Han hade nu fått smaka på några hundratusentals streams, men det var absolut inga siffror som skulle släcka Gulets törst. Gulet kommer äntligen tillbaka och han skulle nu göra något väldigt imponerande. Men innan vi kommer till det så vill jag bara säga, prenumerera. Vi försöker komma till 50 000 i slutet av året. Alltså,
Det är väldigt, väldigt ambitiöst. Men vi siktar in oss på 50 000. Enligt den här kalkylen så bör det vara möjligt. Min mattelärare sa, matte har aldrig fel. Så det gäller bara du, brorsan, syrran, prenumererar. Så kommer vi dit utan problem. Gullet är nu äntligen tillbaka, det är nu 2019. Han hade nu varit borta i 9 hela månader. Och nu skulle han äntligen lägga 110% på musiken. Han måste ha insett potentialen som musiken skulle kunna komma med. Och en ny våg av motivation kickade in. Hur länge var det? Uppåt med siktet. Uppåt med siktet. Jag är det som delar vikten. Skicka folk vänster, de följer bara rykten. Då borde bara säga vad du vill med. Han lägger ut låtar efter låtar. Låtar som dedikerad, långsiktigt, besatt, aktiv, nå mig, lev oändligt, börja om. Och sitt första album någonsin, 50 grader i februari. Och med alla de här låtarna som jag nyss nämnde så hade han nu byggt ett bra namn för sig. Han började nu dra in miljontals streams. Och många av hans låtar nådde ut till väldigt många. Hans album 50 grader i februari streamade 16 miljoner streams och snittade 1,1 miljon streams per låt. Detta var hans första genomslag någonsin och bara genom streamingintäkterna tjänade han ungefär 820 000 kronor från det här albumet i streamingintäkter enligt mina källor. För första gången någonsin så hade han äntligen fått smaka på stora summor pengar. Han fick äntligen smaka på lite framgång och det här måste ha skapat ett brinnande sug för mer inom Gullet. För här efter skulle han inte sakta ner inte minsta lilla. Han släpper några singles innan han släpper 50 grader i februari deluxe-versionen, vilket också blev en enorm succé. Efter detta så dammar han ut singel efter singel innan hans liv mer eller mindre skulle förändra. Han släpper låten Har du varit här, vilket var hans första ordentliga virala hit. Baby har du varit här? Blankande och kis och droger. Baby jag är fast här. Den här låten som idag har 13 miljoner lyssnare. Året var nu 2020 och Gullet hade nu för första gången fått en saftig hit. De 4 åren han hade spenderat på musiken hade nu äntligen lett till att han kunde köra all in på musiken. Men saker skulle inte bli frid och fröjd än. För runt hörnet så väntade en händelse som skulle vara väldigt hemskt för Gullet. Han släpper låten Soldier innan han kommer ut med sitt nästa album vid namn Lucky 20. Vilket var det albumen som mer eller mindre gjorde han till en större rappare. Hans album Lucky 20 som snittade på 1,6 miljoner streams per låt och totalt fick ungefär 24 miljoner streams. Bara från streamingintäkterna från det här albumet så tjänade han ungefär 1,2 miljoner kronor. Och då har man inte ens räknat med alla spelningar han har varit på. At this point så var han inte en av Sveriges största, men han var absolut en rappare som var med i diskussionerna kring en underskattad svensk rappare. Men med det här albumet gav stora framsteg för Gullet. Och det var tack vare Lucky 20 och hans nästa album 21, hans EP Under tiden 2, som skulle lägga grunden till en enorm händelse som snart skulle hända för Gullet. På min ljus ljusblåa färger på mig som skyn. Gå aldrig ensam över mig, det är alltid skydd. Stå vid min sida om du vill hålla dig trygg. Hela den här resan som han gjorde tillsammans med sin nära vän Ozzy. Ozzy som också samtidigt blev en väldigt stor rappare. Efter Under tiden 2 så släpper han ut singel efter singel som bara den. Han släpper My Zone, Mula, Delas, Var du vart, om och om, som han gjorde tillsammans med Gero under den tiden som också hade slagit igenom på ett stort sätt. Gero som har gjort låtar med oss, några av Sveriges största rappare som Wankas och dem. Han gör en låt med Gero, han släpper flera singlar innan han kommer ut med en till collab med Gero som heter Vilka som oss. Ännu ett EP vid namn Under tiden 3. Hans EP Under tiden 3 som tjänade ungefär 200 000 kronor från streamingintäkter. Med endast 5 låtar, EP som streamade 800 000 streams per låt. Och nästan en hel årslön på ett EP bara sådär. Och allt det här som skulle leda upp till det största genomslaget för Gullet när han träffar på en rappare vid namn Murad. Murad som är en spansk rappare, helt sjuka streamingsiffror. Murad som är en stor internationell rappare som Gullet fick kontakt med genom vänners vänner. De båda diggade varandras musik, vilket ledde till att de gjorde sin första collab tillsammans som heter Cuando menos lo espera, vilket var en låt som blev enorm. Detta blev en stor snackis då ännu en rappare hade gjort en collab med en internationell stor rappare. Detta tog hans karriär många steg framåt. Efter månader passerade så släppte de en låt tack vare att den första låten måste ha fått enorm positiv feedback. Denna låt som heter El Barrio som också blev en enorm succé. Musica de corazón y nunca recibí ni una donación.
tenga siempre el pantalón. Video llegando a más de un millón. Gulet idag är en av Sveriges största rappare. Murad som hjälpte Gulet att komma dit och gjorde mycket för hans karriär. Murad som idag sitter inne i 2 år. Varför han fick de här 2 åren var för att de spelade in en musikvideo där det blev man tappade kontrollen. Folk började kasta stenar och folk runt omkring började ringa polisen och säga att det är kaos där de spelade in den här videon. Det värsta utloppet, vilket ledde upp till att polisen kommer till platsen där folk började kasta ägg och stenar på polisen. Och det blev värsta utloppet här efter. Och då ansågs det förmodligen att Murad var en av anledningen till varför det eskalerade till den nivån det eskalerade till. Vilket ledde till att han fick det här straffet. Vilket var någonting han accepterade och satt in sig själv för. Och Gulet som idag är en av Sveriges största rappare någonsin med 450 000 monthly listeners. YouTube-algoritmen tror att du kom till den här videon, så tryck på skärmen för att titta.